Ja, då står vi här fredag 1 oktober och vi har fått idag besök av beställaren här. Du kan väl presentera lite det kort. Ja, jag heter Patrik Hjelm och jag är då fastighetschef här på Videum som är byggherre för det här projektet Hus N. Du kan väl berätta lite kort också om Videum lite mer. Ja, Videum är då ett kommunalt bolag som äger och förvaltar de fastigheterna som Linnéuniversitetet hyr här i Växjö. Och vi driver även då Science Parken här vid på campusområdet. Så att vi äger totalt 105 000 kvadratmeter i detta område idag och ytterligare ungefär 7 000 när detta projekt är färdigt. Du kan väl förklara lite kort på hur ni har tänkt här när ni har byggt ut också skolans ytor till fler lokaler. Ja, detta är något som sker i samarbete med universitetet och man kan väl konstatera det att i takt med att universitetet växer så ökar också kravet på lokaler och därav har vi tagit beslut om att bygga ut skolan. Och det är ett beslut som vi tar tillsammans med universitetet. Så att allting och även projektering och allt förarbete sker tillsammans med universitetet för att skapa de ändamålsenliga lokaler som anses sig behöva. Ja, ni har ju byggt det här husen. Varför har ni valt att bygga med materialet trä? Trämaterialet som sådant är ju naturligt här ute på campus eftersom vi har byggt ett antal stora fastigheter i trä. Växjö kommun är intresserad av att se ytterligare träbyggande för att driva den utvecklingen framåt. Universitetet är duktiga inom trä och ser också en önskan om att fortsätta utveckla träbyggandet och även Videum som fastighetsägare ser positivt på träbyggandet. Så att det är någonting vi har valt gemensamt för att utveckla träbyggandet här i området. Det man ska klart för sig är ju att i projekteringen så har vi ritat allting för trä. Men detta är en totalentreprenad så att det var upp till entreprenören att faktiskt välja själva trästommen. Man hade haft ett alternativ om man hade velat välja ett annat material. Ja, för det har jag fått veta på att det var ingen krav egentligen att ha trä som byggnadsmaterial utan det var öppet ändå när man lämnade in sitt anbud. Ja, men som sagt, vi hade projekterat huset för ett trämaterial i form av höjder och de här bitarna. Så hade entreprenören valt till exempel en betongstomme så hade man fått rita om väldigt mycket av det vi hade förprojekterat. Men vi hade inte på något sätt knutit att det ska vara trä. Men vi hade projekterat för att det skulle kunna gå att bygga i trä. Ja, var det inte så att alla anbuden, x-antalen som ni fick in, var det också projekterade från entreprenören i trä? Ja, samtliga entreprenörer hade ju valt att använda trästomme och det ser vi som positivt. Man kan ju säga så mycket som att ni valde entreprenör ungefär för ett år sedan. Hur gick tankarna då och vad gjorde så att ni föll för just den entreprenör som ni har idag? Ja, därvid är det ju att när vi har gjort ett förfrågningsunderlag så ställer man ju upp kriterier på vilket sätt man ska utvärdera den här entreprenören. Och vi följer ju lagen om offentlig upphandling som kommunalt bolag och därav har vi inte styrt valet utan det har helt enkelt blivit PAB i samband med utvärderingen av de anbuden som kom in. Hur mer exakt eller konkret sker utvärderingen när ni väljer en entreprenör? Utvärderingskriterierna är fastlagda i förfrågningsunderlaget som går ut till entreprenören redan när han ska börja räkna. Där står ju allting hur vi ska utvärdera detta och i detta fallet så är priset på byggnaden väldigt viktigt så det är viktat till 85%. De andra 15% är platsledning, miljökvalitetssystem, tidigare erfarenheter spelar också roll i dem. Men sen viktar man detta efter hur viktigt man anser att det var. Men i och med att huset är så stort så är priset en ganska avgörande faktor. Den är alltså viktad till 85% i just denna utvärderingen då. Men alla de här kraven framgår av förfrågningsunderlag som skickas ut till entreprenören från dag ett. Så det är, alla vet precis hur vi kommer göra det. Spelets regler är klarklara alltså? Det måste de vara i lagen om offentlig upphandling. Inget att välja på. Jag råkar veta att det är energi en viktig fråga i denna byggnad när ni håller på att bygga den. Ja, vi har ju valt att sätta ett energikrav som är 30% lägre än de kraven som finns i Svensk Byggnorm eller BBR. Dessutom har vi då på entreprenören krävts en 20% i säkerhetsmarginal utöver det så att vi har väldigt tuffa energikrav på denna byggnaden. Och det har ju också resulterat i att vi har
Detta är Växjös första hus som är certifierad för green building i nyproduktionen. Och det är väldigt roligt att kunna visa att vi ligger i framkant när vi, som egentligen var avsikten för med projektet, att utveckla träbyggandet och visa att vi även kan bygga energieffektivt. Sen är det några andra krav och lite andra saker som ni måste ta hänsyn just eftersom det är skolbyggnad. Ja, en utmaning här vid i och med att vi bygger helt i trä är ju ljud. Och därvid har ju entreprenören gjort ljudprov på konstruktionen innan vi börjar montera den, bara för att vi ska vara säkra på att vi klarar de kraven som är uppställda. Och framförallt här vid så har vi ju en väldigt stor hörsal och där är ju kraven på ljudisoleringen extra stora. Du berättade lite kort om energiåtgången och green building grejen här. Kan du berätta lite mer invecklat om det då? Ja, själva green building är ju en miljöcertifiering kan man kalla det. Däremot så är det ett väldigt enkelt kriterie. Man ska klara sig med en energiförbrukning som är 25% under BBRs krav. Och i detta bygget så har vi då kravet på entreprenörer som är 30% under. Och av den anledningen så valde vi att ansöka om en certifiering enligt green building och det har vi då fått. Och de extra åtgärder som vi har gjort för att uppnå de här är ju givetvis en väldigt noggrann projektering, att undvika köldbrygge och de här vanliga felen. Men framförallt så har vi utbildat både projektörer och entreprenörer i lufttäthet. Vi har ett lufttäthetskrav här på 0,5 liter per sekund och det kanske inte är så väldigt mycket under byggnormen, men detta är en väldigt komplex byggnad, väldigt stora ytor och därför blir det väldigt avgörande att man verkligen är noggrann när man gör de här detaljerna. För det är ju så att vid något projekteringsmöte sades det ju att det får inte vara mer än en handflata ungefär i hela huset. Ja, det är ju en sanning med en modifikation om hur stor handflatan är. För det varierar lite grann på hur stort huset är. I detta fall så är huset så stort så vi kanske har två handflator. Jag råkar veta så mycket också att ni planerar inför framtiden med att koppla ihop flera hus. Och då är frågan, man ser ju inte det utifrån så direkt, vad ni har gjort. Vad är det ni gör för någonting för att kunna i framtiden koppla ihop husen? Ja, det vi gör är egentligen att vi ser till att det finns utgångar som man skulle kunna bygga vidare på i framtiden. Och det hänger ihop med dels visionsarbete, på vilket sätt vi tror att universitetet kommer att utvecklas. Och sedan har det givetvis en koppling till att på baksidan av detta huset då så finns det lediga markreserver där man skulle kunna bygga i framtiden. Och då blir det naturligt att man även tar med de tankarna när man gör en projektering. Sen ska man också ha klart för sig att det finns inga beslut om att bygga ytterligare, utan det är en ren förberedande inför framtiden. För vi vet inte vad som kommer och i dagsläget tror jag inte att universitetet vet det heller, utan det beror på lite hur skolan utvecklas. Så det är inte ens planerade några byggnader fler? Nej, det finns ett visionsarbete som är under ständig pågående och i den så finns det inritat att man skulle kunna bygga vidare. Men ifrån det visionsarbetet till ett faktiskt byggbeslut så är resan lång. Och det är ingenting som är planerat i den närmaste tiden som vi känner till idag.